Välkomna till Sweaty Business! Podcasten för dig som vill hålla koll på det senaste inom tränings och hälsobranschen med mig, Brian van och med mig Norberto Lacorte. Häng med! Det här avsnittet gör vi också i samarbete med Vint, en skräddarsydd bokningsplattform för gym och studios. Till exempel Yoga Studios och CrossFit Boxer. Bra, men vad är det som är grejen med Vint då? Det finns ju redan sådana på marknaden idag. Yes, bokningssystem finns och det har de flesta anläggningarna. Dock, de flesta är webbaserade så man måste gå in via dator eller en dålig upplevelse via mobilen. Vint är mobilbaserat så att Mobile First, du går in eh, som, om, som anläggning om du signar upp på det här så får du din egna app som är brandad med alla färger och enligt din grafiska profil som medlemmarna laddar ner i App Store. Och där sköter de sen alla bokningar, betalningar, signar upp på kurser. Eh, de kan även eh, ranka pass, eh, betygsätta pass och instruktörer så att andra medlemmar kan se vad vad man tycker om dina instruktörer Plus en jättegrej att man kan kommunicera Sinsemellan. Medlemmar emellan kan kommunicera med varandra och du som Anläggning kan också kommunicera Kanon. med dina medlemmar direkt i appen. Till exempel alla som är bokade på ett specifikt pass kan man skicka ett meddelande till Direkt. Boom! Kanonbra grej för det blir en bättre upplevelse för mig som användare. Yes! Är du intresserad av mer information och Testa på det här så har Vint ett erbjudande för oss på Sweaty Business. Vint.se Slash sweaty Och gå in där, signa upp innan sista december så bjuder de på två månaders betalningsfritt helt enkelt. Bra. Vint.se Slash Yes! Det här är alltså Sweaty Business Nyårskarameller mellan Mellandagarna här släpps ju inte alls annan dag jul Men dagen efter det är en vanlig dag Exakt! Um, härligt! Vi tänkte att vi gör en uh, årssummering på något sätt En uh, nyårskaramell som jag uttryckte det Vad blir det här? Det är alltså 28 avsnitt? Uh, ja, 28 Avsnitt nummer 28 ja. Men först och främst så har vi ju faktiskt en stor mm. nyhet Nu har ju faktiskt vår sajt Exakt Den är live, in och kika, återkom jättegärna med feedback och tips och idéer och nyheter Ja det blir jäkligt spännande ehm, Jäkligt spännande att höra vilken feedback vi får mm. Vi vill ha feedback Och då kan man tänka sig lansera en webb 2017 Nästan 2018. Ja. Är det så jävla hett? Nej, egentligen inte. Men vi upplever ändå att det har funnits ett... Vi har haft ett behov av att ha en plattform och kunna lägga ut nyheter och inspiration. Sånt som vi kikar på. Men också ha en samlingsplats för branschen. Där man kan, om man är verksam i branschen eller är intresserad av träningsbranschen, kan gå in på ett ställe och hitta det senaste i form av information nyheter, trendspaningar, podden för den delen ja. Men också jobbannonser om man är intresserad av ett nytt jobb inom businessen Man kan också titta på utbildningar som ligger eh, framöver Också tips på event som är på gång Jättemycket inspiration Yes, så att eh, nyheter mm. Det blir en spännande resa mm. vi vill göra den här tillsammans med, med er. Så att in med tips och, tips och idéer så mm. gör vi det bästa av den. Sweatybusiness.se Precis, och där finns eh, kontaktuppgifter till oss så det, det är ju bara att höra av sig. Men, men anledningen till att vi skapar en, en webbsida, precis som du sa här inledningsvis, att det kan tyckas lite mossigt 2018. Men det är ju för att vi har ju rätt mycket innehåll som vi sprider ut i alla våra sociala kanaler Men ska vi försöka nå till en massa och hitta liksom Navet i det här, alltså så är det ju en webbsida som är det mest ja, relevanta Ja, exakt och sen ser man ju, vi läser ju en massa artiklar och det finns massa Intressanta saker som händer på mm. En massa olika platser Men det finns ingen som samlar upp det här Och filtrerar liksom Samlar upp det så att man hittar det på ett, ett ställe det, vore, jag, det är ett ställe som jag själv skulle tycka var intressant eh, Att gå in på mm. Om jag jobbade i Eller det gör jag i och för sig <laughs> om vi jobbar i branschen Någon som jobbar liksom, yrkesverksamt i branschen att Nej, men det, gru det grundar sig väl i att vi Har saknat ett sånt ja. ställe själva Verkligen. <coughs> så att, ja, uh, oh, in, in och kika. Och kika. Men uh, nyårskarameller, uh, så att vi um, Vi tänkte faktiskt att vi gör en liten egen um, Sweaty Business Award show här. <laughs> Drr. <laughs> Drr. Kaxigt det ett halvår i <laughs> ja. nykläckta. Ja. Ja, bakgrunden till den här awardshowen det är ju såklart Vi har ju möjligheten att göra det så att vi kan diskutera lite olika personer och koncept och varumärken som gjort det bra ja. Men sen också, vi var ju på Guldhjärtat ja, det Fitnessfestivalens awardshow, vad tyckte du om den? Var det första gången? Ja, dig? faktiskt det är första gången jag är där live Så att jag, jag har ju följt dig i sociala medier och så vidare tidigare Jag har hållit mig ajour med vilka som har vunnit och vilka som har varit nominerade och sådär Eh, och anledningen är väl mycket på grund av att vi var nominerade i ett tidigt skede ja. eh, Och sen så bestämde vi att vi skulle gå Så att eh, vad jag tyckte i allmänhet, na, ja bra, jag, jag tycker som sagt, o Ove gör ett bra jobb Han har gjort Ove ett Ritter. jävligt bra jobb, absolut eh, Vi hade ju honom i podden precis innan fitnessfestivalen Han förklarade mm. allting och vi förstår vilket jäkla jobb det ligger bakom det han har gjort och det ska ingen ta ifrån honom. Men jag tyckte det var lite, lite, lite mossigt. Lite, lite korvfest. Det var väldigt mycket män på scen. Alltså det var, det var min liksom uppfattning av det hela. Mm. Och sen, sen att, jag vet inte, men det tilltalar inte mig att det ligger kvar ett arv från byggarkulturen i det. Ja, det var, jag fick, hade också den känslan också, att det var mm. Liksom bodybuilding som, som hamnade väldigt mycket i fokus som liksom någonstans ett avstamp för där vi är idag med träningsbranschen. Och det har ju Ove rätt i för att gymmen per se kommer ju ifrån en, liksom, det var ju ursprunget att man byggde, byggde muskler. Mm. Men att än idag, liksom 30-40 år senare har det så mycket i fokus när branschen har växt till så många andra delar där Egentligen bodybuilding som fenomen och det sa ju Ove själv alltså bodybuildingen är ju död idag mm. Så att den mm. har ju liksom Utvecklats till någonting helt annat så att Jag håller med den, den fick ju orimligt stora proportioner och där delade man ju ut ett Typ Lifetime Achievement Award till mm. Rachel McLeish Precis. Som, Jag kände och, inte till henne och det var jättekul i och för sig att det var en tjej som fick det, men det var ju en typisk bodybuilding profil och hon sa ju på scenen Liksom att Bodybuilding is the foundation Crossfit, Yoga, Pilates Allt det där, absolut, men uh, Bodybuilding is the foundation och då ja. kände jag bara Nej Ja men det var det som kändes, jag tror att hon hade ju svårt att uttrycka så Vi har svårt att ta in den, den typen av budskap på grund av att vi, det är ju en annan kultur här i Sverige Det är, ja. det, det, är det ena Det andra så tyckte jag att det, bli, det blev lite motsägelsefullt samtidigt som man premierade då framförallt en person som vann då årets eh, profil eh, det var Just det, det Seth eh, Ja, ah, det var ju årets, årets förebild Ja, förebild! Ja, ja, Dahlström, sociala, soci, sociala medier Ja, sociala medier, eh, Sara Dahlström Precis, Sara Dahlström som liksom verkligen eh, har befriat det här och verkligen gör som hon vill och verkligen förmedlar att man får se ut och vara hur man vill, i, även i den här branschen. Eh, bara för att ta det ytligaste av hennes yeah. budskap. Samtidigt som hon kommer upp på scenen och det är väldigt mycket fokus på yta och hur fantastiskt hon ser ut vid den höga åldern hon har nått. Och så att det blev lite så här, motsägelsefullt för mig. Det blev lite, jag vet jag känner mig lite, inte riktigt 100 procent att jag förstår riktigt vad guldhjärtat står för. Så att jag skulle vilja ha lite snävare Nej jag tyckte att det, det blev lite för internt Det vart ju lite avtackning Eller det vart väldigt ja, mycket avtackning precis. för Ove För mm. lång och trogen tjänst Han har ju valt att Sälja eller hyra ut sitt varumärke Fitnessfestivalen till Stockholmsmässan Som har tagit över det och kommer Driva det framåt Ove och Katarina är väl med som Rådgivare på precis. något sätt Men de kommer ju inte vara så operativt Involverade i Fitnessfestivalen Så det blev ju väldigt mycket En avtackning men samtidigt Ja absolut men Vissa delar där kanske hade passat bättre i ett annat lite mindre forum för de mer invigda liksom som kanske är ännu närmare OVs personliga liksom För mig är guldhjärtat om det ska vara branschevent, event och bransch -e Då måste spektrat vara mycket bredare då måste man tänka på de som sitter där i publiken vad de, vad de är intresserade av vad som liksom det ändå. Man måste täcka in alla delarna, det blir lite för mycket klubben för inbördes och folk som Som är uppe som, man, som många inte ens vet vilka de är, det är jättebra att de lyfts fram men Ja, ah, det skaver mm, det, var inte... ja, men det, det kändes eh, lite omodernt samtidigt som det kändes eh, härligt att eh, som sagt Ove fick den avtackningen han fick ja. eh, Och det erkännandet mm. Men, men och sen så har vi ju snackat lite grann om att det var, jag kände ju själv första gången där, jag vet ju att guldhjärtat har funnits länge. Eh, men det är ju också väldigt svårt, även fast det förklarades på plats och det står säkert i någon text beskrivet eh, hur själva urvalsprocessen går, går, går liksom framåt och För de olika priskategorierna? Ja, precis. Mm. Eh, och kriterierna för att nå ett visst pris eller få ett visst pris tycker jag fortfarande är lite ok klart så eller jag, jag personligen känner att det är så här, ja men vad är det man tittar på specifikt? Nej, det, men det, är, det är lite för brett, liksom. Det är oklart, jag tror eh, om det ska vara ett riktigt branschpris så behöver man göra mycket tydligare kriterier. Jag tycker det är jättebra att allmänheten kan vara med och rösta och, och den delen kanske ska vara tidigt i processen, att man kan nominera och liksom vara engagerad på så, så vis. Sen tycker jag sista delen att välja ut vilka som går till final eller vilka som, som vinner. Det tycker jag någonstans ska vara en jury och det ska vara baserat på tydliga kriterier. Som man då plockar ut den här stora basen av nomineringar som har mm. kommit in. Så till exempel då på årets gym eller studio Alltså en sån, som, en, så, en sån sak som ekonomi, att man bedriver en lönsam verksamhet. För mig är det ju liksom, det måste vara en väldigt tydlig del utav en sån kategori. Det kan inte vara ja. bara trevlig stämning och sköna människor. Någonstans är det ändå en, en affärsverksamhet. Så att mm. det måste ju finnas vissa tydliga ramar. Att okej, okay, man ska ha en god ekonomi eller liksom vara på väg mot det. Man ska ha ett starkt medlems, medlemsbas och liksom, jag vet inte kundnöjdhet skulle man eventuellt också kunna, kunna ta in. Och sen kan man absolut ha vissa subjektiva grejer, liksom en känsla för hur bra jobb någon gör. Men det blir ju det blir lite snett. we, we Sygtuna som vann. Mm. Uh, jag, kan, jag kan tycka att det är väl för sent. De har gjort, de, har knappt, de har varit igång lite med ett ett och ett halvt år. ett De öppnade i augusti 2016 mm. och har gjort det jättebra, blivit lönsamma snabbt. Så att det säger ingenting emot. Men jag kan tycka att några av de andra som var nominerade, som man kanske har lite bättre koll på under ytan, som kanske har verksamheter som, som går ganska knapert. Ja, För precis. mig är det så här, det finns ganska bra anläggningar där ute som inte ens var med i, i nomineringarna eller i topp Fem, mm. och då blir det ju jättekonstigt När hela träningsbranschen sitter där och vet att det finns jäkligt starka Kort som inte ens är med i matchen mm. Det är ju som att du skulle ha Oscarsgalan Och sådär, årets, årets tre bästa filmer inte ens på tapeten Det skulle ju aldrig hända Nej Sen... Nej, precis Och det finns många sådana här grejer det, det, Man skulle kunna plocka ut specifika delar utav det Hela tiden för, för egentligen varje kategori Men i det stora hela så tycker jag att eh, Mer, mer kanske business-tänk ja. eh, Mångfalden tycker jag ändå var bra, att det var så många kategorier och sådär Jag tyckte det var, det var bra på det sättet mm. Nej men det <laughs> finns, eh, som sagt ska det bli ett bransch, vi får väl se nu då om det är hur guldhjärtat lever vidare nu när fitnessfestivalen går in i en ny form och fitnessfestivalen Vad tyckte du om fitnessfestivalen i stort om vi går liksom tillbaka till det? Um, för mig som jobbade business to business <laughs> Jag har ju slutat nu på Keycraft Technogym uh, Men um, Så har det skett en, en förskjutning eller en, ett skifte från uh, För vår del som man jobbar mycket business to business gentemot gym och hotell och så Den delen var ju viktigare för fitnessfestivalen uh, mm. tidigare nu är inte den delen där leverantörerna eh, som jobbar business to business Jag upplever inte den som, som lika viktig för fitnessfestivalen Och jag upplever inte heller som att engagemanget hos en del aktörer i branschen En del var inte ens där och en del var på plats och gjorde minsta möjliga mm. och knappt det Så att jag tycker det skett en förflyttning till tävlingarna till de delarna som är riktade mer mot konsument, alltså du har ju alla de här varumärkena Nocco Gymshark Men det, det, Ja precis Den har ju liksom, det är ju det som är i mångt och mycket fitnessfestivalen numera Och det, ju, det kan det säkert ja. få vara så Jag tror den bara kommer förändras I, i sin form Bara snabbt då, för du och jag har ju faktiskt diskuterat det här och det märkte man jäkligt tydligt när man kom in på På mässan mm. Att det fanns några klara vinnare om man säger så inom situationstecken liksom <laughs> yeah. Och Vitamin Well med sina bolag och sina varumärken yeah. var ju extremt starka. Nocco, Barbells. Eh, Barbells. Ja, det var framförallt allt yeah. de två. Och sen så hade vi det nya varumärket som har vuxit otroligt starkt och, och stort globalt. Och det är Gymshark som egentligen är ett brittiskt varumärke från yeah. början. Det, det är ju men, två utav vinnarna kan man säga Det är säga. två utav vinnarna The Academy Slänger också in i vinnarkategorin ja. Utbildningsföretaget gjorde en jättefin mont Och Jättefin aktivering med massa aktiviteter och grejer så att Stor applåd till Helena och Kalle Arnold där mm. på The Academy Men jag tror så här, eller de, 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 de som gick bra på fitnessfestivalen Det är de företagen som är väldigt framgångsrika med sin influencer Marketing. De fick mm. dit sina profiler Man såg ju både Nocco och Jim Du hade också på borta hos Fast, finska mm. Proteinbolaget. De Just hade ju det. också bra Aktivering och har inte funnits så länge. Men de hänger ju tillsammans med Celsius eh, Samma ägare. Men eh, de hade ju sina influencers och de, deras influencers drog ju Otroligt mycket besökare till mässan mm. och otroligt mycket besökare till montrarna. Det var ju men det, ske, hela det sker tiden. alltså ett litet skifte här nu kan man nästan notera. Det är en, en liten spaning kan man säga. För att i och med att de här varumärkena jobbar med influencers. Mm. Med det kommer ju också en, en stor, stor volym människor som faktiskt följer de här influencers själva och som är intresserade av träning. Så att det blir lite mer av ett konsument-event liksom. Ja. Nej men jag tror, eller jag, så upplever jag det och så tror jag att det kommer bli. Så att frågan är Business to business-delen eh, Som jag nu tjatar om märker jag Men eh, hur den kommer vara Om den har en plats På forumet fitnessfestivalen, mm. Eller om det behöver flytta till Ett eget separat Forum. Mm. För att affärsdagen eller businessdagen business är ju på fredag där innan Den liksom. är på fredan. men det var mindre folk där i år mm. än vad ja. det var förra året till exempel Och jag har inte fått någon exakt, eh, några exakta reaktioner Men vi har ju pratat med lite folk som var där och de tycker att ja... Det... det finns nog utrymme, det är, det är mycket som händer på marknaden och eh, det här skiftet tror jag också Exemplifierar vad som händer i en digital, digitaliserad värld som blir digitaliserad mm. Att vinnarna Är ju väldigt tydligt de som är duktiga på digital kommunikation mm. och får igenom sitt varumärke Då får de också folk Till eventen mm. Så att det hänger ju väldigt starkt ihop och är du inte Närvarande digitalt så har det ju svårt Att, eh, att attrahera eh, Besökare mm. så att det är ju samma sak liksom som Ja men ta typ Nokko och eh, Gainomax som vi har diskuterat någon gång eh, tidigare, inte i podden men hur var det? att Ett varumärke satsar extremt hårt på eh, digitala medier och influencers. Ja. Så att man skapar suget redan när personen sitter i mobilen på jobbet, på gymmet mm. eller vad det nu kan vara. Så att när den kommer till affären eller till gymmet så har den redan bestämt vad den ska dricka för någonting. Mm. Medan ett varumärke som Genomax som jag då upplever kör mer traditionell marknadsföring och fokus väldigt mycket på vad köpen är, alltså i butik och gärna typ i Ica Maxi och den typen av butiker som man är starka i. Mm. Men de har ju inte förstått att köpet har ju redan skett långt innan i köpprocessen Den sker inte när du kommer till butiken att du står och funderar över vilken dryck ska jag ha Nej, Det vet du ju redan innan Det kan ja. till och med vara det som driver att du går till butiken Jag ja. måste ha ett flak med Nocco <laughs> Ja men flak. på den nivån är det <laughs> Ja ja, så är det Jag hörde en sjuk siffra att Island, de har väl runt 300 000 invånare Ja det är inget stort land Men jag hörde att de snittar Nio nocco per invånare per år Det är mycket alltså Nio nocco per islänning eh, Som sagt en mindre befolkning Men det visar ändå vilken konsumtion Absolut. det är Mm. Vi, att, vi får ju det... tillfälle kanske att komma tillbaka till just Nocco som ja. märker framöver i podden Exakt. också Det blir jäkligt intressant Vi ska väl inte avslöja så mycket mer innan det är klart Men, men, nej, men nej, som Men, sagt, som, de, men de, de som avsluta. har en egen community Ja, de som har en egen community kommer dra Exakt. folk till eventen Les Mills är ju sånt exempel ja. för att jag pratade med Lena som är försäljningsmarknadschef De hade ju sin superweekend eller vad de ja, kallar det va? Ja, ja. Eh, och de tyckte det var väldigt bra. Mm. Och det är ju för att de har redan en, en egen community som följer allt de gör och mm. de lyckas liksom få dit folk. Eh, och det som, det som är roligt är att de är ju i sin egen bubbla. Ja. Så att när man pratar med folk kanske som har som varit på Les Mills kvartalsutbildningar och event som, som hölls den helgen så, så kanske de inte kan säga så mycket om mässan i övrigt Nej. För att de var verkligen i sin egen bubbla Men det är ju skitkul att man får dit så mycket folk Ja Nej men så är det, det Mässor tidigare Var nog mer Att okej okay, vi ställer ut på den här mässan Och så träffar man massa folk Som man aldrig har träffat förut Och liksom Folk upptäcker ditt varumärke Men precis som i och genomex exemplet Folk upptäcker ju ditt varumärke i mobilen digitalt mm. idag. Så att de vet redan vem du är och om du då bjuder ner Ja ah, men vi finns här så kommer de dit. Så att det här med att bara ställa ut skorna på en mässa och hoppas att det flyger. Nej, det kommer inte göra om inte du inte har något väldigt spektakulärt. Yeah. För att det här mindsetet hos besökaren som ska till Nocco's och träffa den här influencern som den följer varje dag på Instagram. Mm. Det är ju det som driver en att gå dit. Sen kanske den hittar någonting annat men det är ju Nocco-montern. Ja. Eh, och med tanke på att Nocco inte har någon egen butik eller något annat fysiskt ställe där man kan träffa de här människorna förutom på, på gymmen så, så är det ju en sån plattform och samma för Les Mills att ja, men, ja. här kan vi samla hela Les Mills-communityn. Vi är på en plattform som är gemensam med annat men vi har vår egen liten värld i den här Ja men hatten nej, nej. av alltså. Ja. Hatten av. Det är riktigt, riktigt snyggt jobbat av de här varumärkena. Men något, något annat då. Jag, jag noterade en liten grej som var sådär lite udda för mig. Eh, och det är ju anledningen till att eh, till det, det är ju för att vi hade ju deras vd med i podden. Eh, och det var ju Björn Borg, hade en egen, egen, lite monter. Ja. Eh, bland allt det här andra som kanske, men Björn Borg förknippas ju inte egentligen Historiskt sett med den här typen av aktivitet och i det här forumet Men Jag tyckte det var ändå kul att de, de går in och tar li, lite mer plats i, inom det här segmentet Ja, nej men det var ju nytt Tror jag för, för i år att de körde en egen monter och de har faktiskt inte alls varit Förknippade med träning, de har ju verkligen gått från underkläder Till att numera förflytta sig mer mot Sport och mm. träning så att det här är väl del I det eh, mm. Ingen aning hur det gick för dem men det känns som att de de testar sig nog fram hur de ja. ska hitta, hitta sin väg fram i det här. Men mm. det var ju kul att lite nya varumärken. Men jag tror spaningen är ju absolut att egna communities driver trafiken och att det nog sannolikt blir mer utav ett konsument event mm. framöver. Konsument och tävlingar. Mm. Det blir stor crossfit. Ja, kul. Det jag tycker, det, jag tycker det är jävligt bra slutligen är att eh, kvaliteten på montrarna och aktiviteterna som sker i montrarna Det är mer ordnat, det är snyggare, det, mm. är, det läggs ner mer, mer resurser och tid och, och tankeverksamhet bakom montrarna om man jämför med bara några år sedan Så att det känns ju kvalitativt på så sätt ja, ja men absolut, och de som satsade fick valuta för pengarna och de som inte gjorde någonting som stack ut, de hade det ganska tomt Ja. Så det var väl någon slags rättvisa i det. right, um, yes. Vår egen award show då som vi har dragit på oss här efter en uh, Byggt på oss en kostym här efter dryga exactly. sex månader igång. Men vi tänkte så här. Vi har um, ett par kategorier, en, två, tre, fyra, fem stycken kategorier mm. som vi har eh, dragit ihop. Och eh, ni som lyssnar på vårt avsnitt som vi gjorde i somras där vi eh, gick igenom lite gamla avsnitt. Så är det samma upplägg här, att vi har fem kategorier, vi har fått på varsitt håll fått fundera kring eh, våra egna tankar. Och vi har inte diskuterat dem innan. Nej. Det var vi, svårt Vi drar en kategori och så säger den ena Sin, sitt namn eller sin, eh, sin åsikt och sen diskuterar vi och så, och så kör, kör den andra direkt mm. på det och sen byter vi kategori Så vi hoppar eh, rakt in i den första och då har Boom. vi Årets profil Drrrr. nu, ja, ja. Ska jag svara först då eller? Ja om du vill Ja eh, Årets profil Alltså jag har haft så jäkla svårt för att jag tycker att det är väldigt många som gör bra saker, om man ska vara så diplomatisk Och jag, det är ingen som har liksom Kommit in i min radar och jag bara wow Känt så Men det jag tycker faktiskt att eh, Jag tycker Sara Dahlström gör det jäkligt bra mm. eh, Hon har fått sitt pris <laughs> I guldhjärtat hon, får det här. hon har fått flera eh, priser Och eh, jag, jag Tilltalas väldigt mycket av det hon håller på med Av flera olika anledningar och gå in och titta på hennes profil och så vidare Hon är ju eh, Chefredaktör för hälsa och fitnessmagasinet mm. eh, men, men jag tycker Årets profil Jag säger det här och nu Hon har varit med i podden Lofsan Ja och, och jag, då? An anledningen är för att hon har lyckats med någonting som är extremt svårt Att skala upp sig själv och sitt eget varumärke Mm. Genom att använda flera olika verktyg eh, Genom att skriva böcker Ha en egen podd eh, Hon har anställt människor som jobbar under hennes varumärke eh, Med god hjälp då, och sen hennes man som hjälper henne i det här Men, men om man fokuserar på, på just henne Så tycker jag att hon har gjort det fantastiskt Hon jobbar digitalt eh, Hon har sunda värderingar eh, Det finns ett business mind Eh, att saker och ting ska vara lönsamma eh, Och sen tycker jag att hon är väldigt rakt fram Hon säger vad hon tycker och tänker och är inte så jäkla orolig för andra, vad andra ska tycka om henne Och det, det tycker jag är en fantastisk egenskap Så att Lofsan, hon får årets mm. profil från mig Nej jag kan bara instämma jag, hade, jag valde inte henne, jag funderade på, hon var definitivt med Du där. visste att jag skulle vara Nej här. det visste jag inte Men ehm, det blir ju lite så här, de som syns och hörs, ofta blir man ju också lite, man blir ju van med att de det alltid är, är där. Så att man, det är ju svårt, det är ju otacksamt ibland att vara den som syns och hörs. För att man, folk blir såhär blasé och bara, men, mm. ja, det, ja men det är lite såhär, Zlatan vinner 10 eller 11 Guldbollar Har braken. Sagt. Och så bara, man tänker, det är helt jävla sjukt att man vinner. 11 år, det kommer aldrig hända igen Det finns typ inget land där det har hänt att en fotbollsspelare har hållit liksom i ett decennium och kört ja, det Är en extrem dominans? Så, så att det blir ju lite samma här att Lofsan har ju varit Och är väldigt Absolut. mycket där ute och liksom lite uppmärksammad Så jag tror många tar henne lite för givet och vissa tröttnar kanske också på det ja. Men man, jag tycker det är jättebra Jag tycker hon har ju nog bara börjat sin resa Jag tror hon, har, hon är en av få i Sverige som har potentialen att bli en en global spelare inom sitt eh, gebit. Det är svårt mm. att komma från Sverige och nå och Slå, slå internationellt. För att det ja. är precis som, som du sa tidigare. Det är lite annan kultur och kanske annat fokus på På utseende i många stora marknader. UK och eh, USA. Men, eh, ja. Jag tror Lofsan, vi får hålla ut utkik där. Absolut. Hon är ung och hungrig och verkar hela tiden innovera sig själv. Mm. Så att eh, grattis där Jag eh, som sagt hade Lofsan med på radarn definitivt Men jag valde faktiskt till slut eh, Magnus Wilhelmsson ja. eh, Ägare och eh, VD tror jag På Nordic Wellness Sådär Cool eh, Och eh, jag känner inte honom speciellt väl, träffat honom på några Jag tror han är ganska anonym för de flesta av ja, er som med, lyssnar på den om man har podden. sett en Nordic Wellness reklamfilm så är han med i alla ja, just det. Vi håller på att jaga honom till podden så vi kan ja. förhoppningsvis få med honom här ganska snart. Så då, då får vi ta honom på pulsen. Men varför honom? Det är när de flesta andra kedjorna står hyfsat stilla. Det är inte en så stor expansion mm. längre utan många formar om sina koncept och funderar på vad de ska bli. Så Tokgasar han, han köper allt. Han köper och öppnar allt. Små anläggningar, stora anläggningar. Han ringer till, till ägare av anläggningar och bara stämmer av hur det är i den stan. Och, bla bla bla. och det bara sprutar ut nya anläggningar. Och jag tycker jag har ingen aning om hur han får ihop det och liksom ekonomin, hur man har råd att öppna så många. Och det är lite skitsamma. Jag gillar liksom det här framåt Du gillar mindsetet? Tänket. Han har liksom, jag tror de har nästan 160 anläggningar i ja. Sverige. Mm. Det är rätt sjukt alltså. Ja. Så att Nordic Wellness för mig är så här med mellanmjölk. Och jag tror de vill vara mellanmjölk. De vill vara verkligen, passa svenska Mindsetet, att man får lite av varje. Det ser rent och Stilrent, ja, vitt på ja, ja. väggarna och lite schyssta grejer. Så att det, är en, det är en bra grej och prislappen är ju tilltalande som de ligger på. Så jag fattar ju grejen. Han kör sin grej. Ja. Så Magnus Willemsson för hans friskt vågat attityd. Och han gör det själv. Det är helt galet. De flesta brukar jag Private equity bolag som går in och då gasar man Men han har på något sätt liksom Lyckat liksom Växla upp det här själv Så det vore otroligt intressant att lyssna med honom mm. Hur han tänker och hur Ja, han gör det som många andra Alla vill ju kanske inte öppna 160 anläggningar och Nej. ha den huvudverken Men Det är ändå många som inte kommer ifrån Den första till den andra anläggningen Nej, Så, är... så att liksom, hur fan gör man? Mm. Hardcore entreprenörskap Yes Ja, kul, jag tyckte det var jäkligt spännande att höra faktiskt. Det var lite otippat. Eh, skönt! Bra! Årets träningsform? Årets träningsform? Alltså det här är ju så här, jag har funderat, för jag funderar så här. anka kategori ja, egentligen, men... Men vet du vad? Jag har faktiskt det som sammantaget sammanfattar, för mig, det som sammantaget sammanfattar 2017. Vi har ju snackat så sjukt mycket om butikgym, butikgym. Ja, buti så jag börjar bli less, less på det. det liksom. Så att sammantaget, årets trä äh, träningsform är cirkelträning. Ja. Punkt. Punkt. Ja men vad <laughs> ja, men fan. Det är det. The end. Utveckla. Nej I men. Barry's bootcamp som vi har snackat om så jäkla mycket också som varit uppskjutsad. Vad är det? Cirkelträning. Exakt. Vad är Acid training? Vad är Build and Burn? Vad är alla de här koncepten? Det är cirkelträning, det är gammal hedlig cirkelträning och det, det tar bara nya former, det tar nya uttryck och det får nya namn. Men i grund och botten så är det cirkelträning. Alltså i må många fall, vad är Crossfit? Cirkelträning. Ja. Så att, så att eh, cirkelträning säger jag. Mm. Jag är väldigt eh, såhär, nöjd med det svaret för jag kom fram till det lite sent igår kväll. För att eh, som sagt, jag tänkte först, ja ah, men jag ska hitta ett koncept. Men mm. nej, cirkelträning i sammantaget är ju det som alla går igång på nu liksom. Absolut, jättebra och jag funderade också på den här jättemycket och så vill man ju nästan slå knut på sig själv för att Hitta det senaste för att man vill ju vara ny och relevant. Ja, det vill det vara, vara het. Men jag, jag håller med, cirkelträningen är ju verkligen Det som är och den går ju att variera. Du kan göra konditionsbaserat, styrkebaserat, ja. en kombination av de bägge så att Det och det är ju Vi behöver ju träna allround så att det är ju inte konstigt att mm. Att det är vinnande. Så det var bra att jag inte tog samma då, men jag tog ändå, jag tog 3D-träningen, den kanske hade sin liksom Ja Peak Egentligen förra året Just. Men jag, jag märker ju att det har fått ett Att nu har det blivit lite mer allmänt vedertaget och jag ser kanske Också mer traditionella tränare mm. eh, Ta till sig det och i gruppträningen att det har liksom kommit in sen att Och det här är också känns, det är lite så här, ja men 3D-träning och egentligen det har ju alltid funnits 3D, alltså vi rör oss i tre dimensioner. Ja. Det är ju väldigt få cirkelträningspass eller liksom core eller vad det nu har varit historiskt som, som man bara har rört sig i ett eller två mm. rörelser. Oftast har man ju fått in alla tre. Sen har ju 3D-träning och de, de som driver på den Fåran, de har ju gjort det lite mer Hett liksom, ja, och paketerat det Men det har ju också gjort att det Och det är väl kanske det lite du är inne och menar Att nu har du fått en egen identitet Ja, Det finns exakt. någonting att ta på Och folk som... är medvetna om att För att tidigare man pratat kanske att Jobba i tre rörelseplan Så har det varit såhär, mm, ja Men nu blir det lite mer Påtagligt och jag tror fler tänker till kring sina träningskoncept Och liknande och försöker liksom få till den här Allsidigheten Så att um, Ja 3D-maffian har, har liksom lyckats <laughs> få ut det här i sin 3 d till, mer till gemene man Och nu kommer ju dessutom Procedus som är kända för 3D-mattan ja. mm. eh, Som är ett av företagen som, som är här i, i framkant med 3D-träningen Det är ju att de kommer med ett gruppträningskoncept Också nu kommer ju göra att det blir mer Mainstream ja. eh, på så sätt Ja, kul det är ju yes. skitroligt att sitta och, och bolla fram och tillbaka utan att vi vet vad vi ska svara mm. Eller utan att den ena vet vad den andra ska svara Yes, eh, vidare då. Jag vill att, <coughs> att du ska svara först den här gången då eh, Gym, studio, eventuellt koncept. Årets alltså gym, studio eller koncept? Ja, jag... Um... Den var svår, men jag landar, jag måste ändå ge det här företaget som jag kommer säga alldeles strax Jag måste ändå ge dem det de har gjort och den satsningen som inte alls är säker att det kommer funka liksom men, men jag ser inte så mycket grejer som sticker ut så Och det kanske inte behöver göra för att bli årets Men jag vill ändå komma med någon nyhet Så jag säger ändå Barry's bootcamp Och kommer mm. alla som följer mig på Instagram bara Ja men du är ju där jämt Uh, du är så uh, bias <laughs> Jag är där en gång i veckan <laughs> Brian är sponsor uh, av Barrys Nej men de gör någonting annat än det som finns uh, på marknaden och man har gjort det fullt ut mm. uh, Man har uh, tagit liksom, det är ju ett koncept så att de kan ju inte göra mer än, och, <laughs> mer än att ta hit det som är mallen i det här franchisekonceptet Man har gjort det jäkligt bra och extremt snyggt, kanske till och med för liksom Mm. fixat för att man ska känna träningskänslan, i alla fall när man inte är inne i gruppträningssalen. Mm. Men men, det är ju så de, de vill ha det. Sen, sen kan man ju alltid Jag tycker väl träningen i sig, framförallt styrkedelen är jag inte så här jätte wow av, ja, men det är jäkligt kul att köra intervaller där med jättehög musik och bra tryck och en massa människor runt omkring. Mm. Man, man trycker ju på lite Extra. Men det, alltså jag, jag har ju kört en gång, vi körde ju tillsammans, mm. vi har gjort en video om det, så gå in och kolla på Youtube, vår Youtube-kanal om ni vill kolla på videon då jag och Brian var där och körde eh, Men, jag, faktiskt så, jag tyckte att det var lite folkligare än vad jag trodde det skulle vara Alltså det var, det var mer, ja, det var vanliga människor som tränade där mm. För jag fick ju först när vi var där på invigningen och kollade runt så fick ju direkt den här känslan att shit det här är ju bara Stureplan mm. Så, om man ska ha fördomar Men, eh, vanliga människor, ja. olika, olika nivåer, skönstämning ja. Så jag tror när folk tar på sig träningskläderna så hamnar du alla på samma nivå Då, då gäller inte reglerna och normerna som är utanför gymanläggningen För mm. att de, jag går ju där, rätt, eller rätt ofta, men en gång i veckan Så då ser man ju vilka som som är där och det är ju mycket Inne och innepinne Människor som hänger kring Stureplan och liknande så Utanför Gymmets väggar så är, det, så är det kanske en annan typ av grej men där inne så är det liksom alla på, så då är det ju helt andra yeah. regler. Så att yeah. det gör nog att folk slappnar av och sen har de en jäkla skön personal faktiskt som är chill och mm. får en välkomna Det är ingen attityd Alls så, utan väldigt cool. service. Så jag ger dem, dem det. Och sen Magnus Wilhelmsson fick ju ros här av mig mm. nyss. Men jag ska ge lite ris utan att ha varit på hans... <laughs> Skönt, det gillar vi. Nej, men de Nordic Wellness då, som gasar på, de, deras liksom business är ju att vara väldigt tillgänglig, finnas på många ställen och till en extremt attraktiv prispunkt. Och då har man ju satsat på ett eget butikkoncept. Mm. Jag vet ju att Nordic Wellness, de är väldigt duktiga på att åka runt På mässor och de åker, regionschefer och alla som behöver vara involverade liksom, i konceptutveckling De åker mm. runt på massa grejer, som de är superduktiga på att ut och titta Så de har ju tittat på ett koncept som heter Boxer i London BXR, googla på det mm. Jättecoolt boxnings-high intensity butik. De har kikat på, säkerligen, Barry's och, och liknande. Mm. Och sen har de då skapat ett koncept som heter Grand Fitness, eller Grand Fitness. Okay. Som är ett butik i Göteborg. Mm. Det var egentligen en vanlig Nordic Wellness-anläggning som skulle öppna. Och, men då valde man att göra den här till en butik. Så att man har gett anläggningen alla attribut av en butik. Mm. Att det är Annan inredning, det är väldigt hem, hemtrevligt eh, Liksom lyxigare Lyxigare materialval, omklädningsrummen känns liksom Jäkligt nice och påkostat och det är mörk belysning och liksom allt det här som man känner igen ja. Men! Så tittar jag på bilderna mm. Så är liksom utrustningen, det är billig Kina-utrustning mm -hmm. I mångt och mycket, hantlar och skivstänger och då känner jag så här Nej, då har man inte gjort det hela vägen. Och, det är, och en butik avgörs inte bara på utrustningen. Men i beskrivningen av det här konceptet så har man gett en av, av vad en butik är. Liksom det här, den här premiumkänslan. Yeah. Eh, och så vidare och så vidare. Det personliga. Mm. Men man har också lagt den här så att det ska vara en tillgänglig butik. Så att prisnivån är liksom okay. inte i linje med andra butikgym. Plus att om du är medlem i Nordic Wellness och har typ ett Sverigekort eller liknande och massa andra kort så har du tillgång till det här också. Mm. Och då har man missat en, en grej med butik och det är just att butik är till för en nischad målgrupp. butiken är inte till för alla. Mm. Så att då försöka göra, det är som att du skulle ta en Porsche och så lägger du priset som en Skoda Volkswagen. Mm. Då tappar ju väldigt många av de här som skulle köpa Porsche för att Porsche mm. är en Porsche. Mm. Då är inte Porsche längre vad det var, då är Porsche en helt annan produkt. Så mm. rent kostnadsmässigt skulle de förmodligen gå back på att sälja en Porsche till det priset. Men mm. nu har väl Nordic Wellness en sån pass stark maskineri så att de inte behöver ta liksom mm. 300 spänn per pass. Men för mig så skaver det att dels att prisnivån och tillgängligheten för det blir för alla. För att mm. för mig är inte det, det går emot hela butik där det ska vara en du vet, alltså alla här älskar cykling, alla här älskar solcykel Det är yeah. liksom den känslan du får Om du då blandar ihop alla mm. Då är det såhär, ja det är Nordic Wellness fast det är en mörk i miljö ja, just det. Vad blir det? Jag kan säkert få Superfel här och Magnus kommer skratta åt mig Och det får han jättegärna göra så Men jag tror inte på kedjorna Att de ska göra butiks Nej jag tror att de får svårt att lyckas med det för att det ligger inte i deras DNA Hur tänker du då? att man bara liksom, det är samma, samma kropp under det är bara att de får en, andra kläder liksom Det är så som man det känns Man hakar som. på en trend ja. Man har inte passionen för att göra ett butikkoncept mm. Utan man gör, man, man hakar på en trend för att man ser att den är lukrativ och att den är en hot mot ens egen business så att, Självklart, så då skapar mm. man någonting för att möta upp den eh, Men Skillnaden då om någon skapar ett butikkoncept för att de älskar eh, Cykel eller de älskar rudd och då bygger ett koncept utifrån det och hittar yeah. andra människor som älskar rudd, älskar cykel eller älskar löpning. Mm. Då har du liksom en passion för det konceptet och kommer mm. göra det hela vägen. Men om, om din passion inte är att göra så utan din passion är egentligen att göra business. Så du skapar ett butikkoncept för att möta upp en konkurrens. Jag tror du tappar genuint, det blir inte genuint Nej. Men eh, vi får se mm. på ja. utvecklingen på det Ja men det är skönt för samtidigt så, så slår du fast i liksom, att du har en övertygelse om att butikgym och, och liksom, begreppet butikgym Har vissa bestämda ramar Som man måste uppfylla ändå För att det ska få vara ett sånt eh, koncept liksom och det är ju, jag ja, tror att det är skönt men, ändå lux. att kunna segmentera ja. på det sättet Premium slash lyx och mainstream ja. Är två motpoler Ja Så att där har du liksom en grundmotsättning som gör att det blir svårt Och det kanske gör att de sätter de i prislappen lågt För att du får butikskänslan till en låg penning Så då kanske du inte går till mm. en potentiell konkurrent som öppnar Så att det, det är ju en en strategi såklart som de har Men mm. jag skulle inte, jag tycker inte det är en butik För mig är det liksom ett, ett nytt koncept i Nordic Wellness-koncernen Skönt mm. Härligt, bra spaning ehm, ja, Vad ska hade jag... du då? Ehm, ja tim? just det, fasiken, vi <laughs> så långt studio, ehm, Precis, jag, eh, jag hade svårt ehm, Jag hade jäkligt svårt för att eh, <clears throat> Plocka ut någonting men, men sen är det ju för, för några veckor sedan, för någon månad sedan så kom det upp ett, ett gym på min radar Som jag faktiskt inte själv har besökt Men jag har ju sett mycket bilder och jag kommer att besöka inom kort mm. Jag tycker att de har gjort det jäkligt, jäkligt bra för att de befinner sig geografiskt på ett ställe där jag kan tänka mig att Det är svårt att bedriva den typen av verksamhet Och de vi pratar om är alltså Form City i, på, på Gotland, Visby mm. Ja. Och anledningen till det är det för att eh, Jag har ju hört, jag har ju inte träffat dem, jag har ju inte varit på plats Så att det känns ju tråkigt på så sätt att prata just om dem men, det har ju varit där Ja, det jag har sett är ju att, ja, men man får ju liksom Det är ju David Barton känsla Utav inredningen, atmosfären och liksom man har vågat göra någonting annat Utan att Det här är ju inte ett butikgym, utan Nej. det är ju ett vanligt gym men, men Hela känslan i, I lokalerna är ju väldigt Det sticker ut mm. Det sticker ut och det sticker ut på ett jäkligt kvalitativt sätt känns det som eh, Som sagt jag kommer ju få tillfälle att besöka dem Gå in på nätet, ni som lyssnar, kolla på Form City Visby Jag vet att ägaren där är ju lite konstnärlig och kan mm. mycket om bygge så att Ja allt... men han Timmy som ja. är numera äger det helt Han är ju väldigt design-driven. Och det han... är ju sådana ljutna liksom, kroppsdelar i väggarna och det är målningar och det är eh, Receptionsdisken ser helt annat ut än vad man förväntar sig på ett gym och eh, så, att, så att man får lite wow-känslan tror jag när man kommer in där i alla fall. Jag fick ju en mm. wow-känsla av, av Och det är ju första gymmet som jag känner i Sverige som ligger Nära, det är nog tydligt att kanske till och med de har inspirerats av David Barton ja, Definitivt och har, har ni inte, ni som lyssnar, har ni inte, vet ni inte vad David Barton gym är? Gå in på nätet och sök på David Barton gym Så kommer ni få upp sjuk, sjuka bilder Det är som att ja, gå in är en, en målning av David LaChapelle Ungefär Exakt. så jobbar Precis så. David Barton Men, äm, ja, jättecoolt Och jag vet ju, Timmy har ju Form Visborg också, där de mm. håller på att bygga en High intensity Training studio som kommer bli Nog bland det värsta vi har sett Ja uh, Jag ska ju ner till Gotland nu, eller jag är på Gotland när det här Ja är just det, ser. du är på Gotland så nu jag ska, ta, jag ska dit och träna, jag brukar träna på Form Visborg Jag brukar inte träna på Form City Men mm. um, Sen ska ta någon bild de Ja, du får fan inte den, filma den lite också. Men ja. uh, det är en grym high intensity Precis, och det, och, det, och det är det här som jag tycker är så jävla spännande. Och som sagt, vi har ju inte, det här är ju rent subjektivt från bådas individuella sidor, de här liksom kategorierna och allting. Vi har ju inte kollat på någonting som har med lönsamhet och sådana grejer det har vi ju liksom inte kollat på. Nej, nej, på. det här är ju subjektivt. Eh, precis, så att, men det jag tycker är häftigt det är att man gör det på Gotland. Mm. Eh, och man gör det fullt ut. Eh, våga satsa, det är inte typiskt inom situationstecken svenskt Och det tilltalar mig, jag tycker ja. det är häftigt att våga Så att de Men får vet min, du vad, en, en annan spaning då på det här temat och Generellt sett då kring mm. gym och trender och sådär Och det har, jag tror du sa det till någon som vi pratade med i podden mm. Men just att innovationen idag drivs inte primärt av kedjorna Nej. Innovationen drivs av nisch Aktörer Sorry. så att det är ingen skräll att det är liksom Betty i Växjö, B-Room jobbar helt annorlunda Med personlig träning. Du har Timmy på Gotland som jobbar med Liksom design och inredning på ett helt annat sätt än mm. vad, vad de flesta så att Mångt och mycket det som driver innovationen framåt är ju nischaktörer som ja. sen påverkar typ Nordic Wellness, som startar en egen butik om det nu ska bli en kedja, ingen aning Men de har öppnat ja. sin första anläggning Så att det är ju en jättebra spaning för året Cool Bra, årets snackis trend Ja, shit alltså det, Återigen, det här var ju så jäkla svårt alltså. Men Jag tycker bara överlag Årets snackis trend För vår del, för alla Det är liksom digitalisering och tech mm. Det är det jag känner liksom Dels Det finns så sjukt mycket Eh, svårt att veta var man ska välja, hur man ska implementera det. Så att digitalisering och, och liksom allting som kommer med tekniska lösningar har ju varit en snackis hela året i branschen. Liksom. Mm. Hur ska vi göra för att bli relevanta framöver? och ja Nej, nah, det där med digitalisering och tech, det är bara en fluga, vi, säger visa liksom. Och det är, ju, det är ju ganska märkligt i och för sig, kan mm. jag tycka. Men, men det är mycket det jag tycker överlag har varit liksom övergripande. I alla fall, som sagt, på min radar. Yeah. Um, så att uh, det blir också lite allmänt, precis som cirkelträning, men, men uh, nah, med digitalisering och tech och vad som kommer hända framöver, vad som händer just nu och hur det, och hur det, det förändrar och påverkar Eh, träningslandskapet det, det är otroligt intressant Yes Så att kort och gott Och det är ju intressant kring tech Tycker jag just kring att det finns En del som är skeptiska till liksom till Ja i USA det. var det över 40% Ja i USA var det 42% av gymägarna som var, som var Som inte var oroliga för att någon techdriven konkurrent skulle ta över Men ehm, jag tror så här, när man, när man pratar tech, alltså själva träningen i sig och det som händer, det är inte det som är primärt det som, som kommer förändra mm. hur, hur, alltså tekniken kommer in och förändra, liksom att du kommer träna bara för en digital tränare och så här. Utan det är mer alltså, hela vägen från hur hittar du ens din träningsform som du ska jag flyttar till den här stan, jag vill träna Kampsport eh, mm. Hur hittar jag? Genom vänner eller det, förmodligen kommer du liksom googla det alltså Samlingsplatser för att hitta träning, hitta rätt pris, hitta rätt tränare Den infrastrukturen kommer byggas så att Marknadsföringen Som liksom klassisk marknadsföring, tidningsannonser, mm. direktutskick Det är bara glöm det, det kommer finnas helt andra marknadsplatser för att ens nå kunden, den Så potentiella är det. kunden. Så är det. Och sen har du liksom allt ifrån hur kommer du betala för din, din träning, mm. hur, eh, hur bokar, alltså, det är där den stora förändringen kommer ske, liksom hela vägen fram tills du kanske är, sen självklart kommer det förändras på anläggningen, det kommer in teknologi. Mm. Men om man tror att man kan fortsätta med liksom, traditionella sätt att nå ut, jag tror att de som är, håller på med business och försöker med traditionella medel, nog märker jag att man, det har en kraftigt avtagande effekt. Jag menar hur många under 25 konsumerar papperstidningar, pappersmagasin på regelbunden mm. basis. Det är ju liksom by chance som, man, som den målgruppen bläddrar igenom någon tidning. Ja. Så, att, så det är där, och uppmaningen där är liksom att ja, men ta hjälp. Jag tror det är svårt att sitta i sin egen bubbla och och komma på hur man ska ta nästa steg, men det finns ju duktiga personer lokalt som är duktiga på Google annonsering, go alltså sökordsoptimering och så vidare Ja, så vidare. Det, alltså grejen är att det här har ju funnits så sjukt länge, men det känns som att sen, sen kan det mycket va väl vara så på grund av att jag lever i min egen bubbla, men det känns som att 2017 är ändå året det blev på allvar snack kring digitalisering på riktigt. Absolutely. Och vad digitalisering är, så att man inte bara tror att oh, nu, har vi, nu har vi liksom skaffat ett nytt eh, program, alltså medlemsprogram eh, till, till gymmet, utan det handlar om så jäkla mycket mer. Yeah. Eh, du blir inte digital plötsligt bara för att du har skaffat en promenationstjänst som medlemskapsoption eh, yeah. istället för, för autogiro, utan det, att, att man börjar hajat och ha det handlar om mycket, mycket mer. Så, att, så att det tycker jag definitivt. Ja. Äh, Nej, men Jag håller med dig och digitaliseringen kommer bli ännu mer rund. på tapeten 2018, 2019. Så att, ähm, men viktigaste uppmaningen är det att göra något, sätt fart ja. och börja fundera, sitt inte och vänta på Ja, vi får se vad som slår, för att när det väl slår så är ni borta Ja, det är för sent Bra, vad hade du då? Jag hade um, lite mer på mikronivå en community då Och mm. min, min spaning är egentligen Crossfit-boxarnas utmaningar mm. eh, Det som var så himla hett och nytt och liksom rock the world och förändrat påverka träningsbranschen i liksom helt nya riktningar eh, Är idag Definitiv det är inte en bransch i kris, men det, en, det har en identitetskris mm. skulle jag säga. För att det som byggde CrossFit, hela den här gemenskapen, communityn, yeah. kom här, alla kan vara med, vi skalar, vi anpassar. Har blivit, för mig som inte längre är i, jag var aldrig i CrossFit-communityn, jag var medlem på CrossFit Nordic och liksom tränade mm. som, som motionär, aldrig tävlat eller någonting i Crossfit. Um, jag som är utanför den men som ändå tränar mycket i jämförelse med vad gemene man gör mm. Jag känner mig exkluderad, jag skulle, skulle jag gå in på en CrossFit-box Jag är inte bra på frivändningar De här liksom grejerna som man gör Nej. Typiska Crossfit-attributen och butterfly pull-ups och grejer det har blivit en, det som, det som var den stora uspen och det som fick folk att dras till det mm. är också det som gör att det inte kan växa vidare Just idag. Det. Men sen, är, sen har det ju skett en, eh, man har ju delat på sig. Communityn i sig blev kanske större än Crossfit som varumärke ja. och sport, vilket gjorde att många känner sig låsta i liksom Crossfit som, som ram eller som, som bäddade in det hela för att det ägs ju faktiskt, det är ju ett privatägt företag och Greg Lassman i USA som är 100% så det är egentligen världens enda privatägda sport helt plötsligt. Mm. Vilket har gjort att man faktiskt har tagit avstånd, vissa har faktiskt tagit avstånd från Crossfit och skapat en egen, det finns ju ett förbund i Sverige som är funktionell Tränings, funktionellt Träningsförbundet liksom mm. eh, Som man skulle kunna träna i, i Ungefär, det är ju ungefär samma sak Det är bara det att det inte är Crossfit och då är det fritt liksom eh, Många fler yeah. som kan vara med och så vidare Men det är ju där jag kommer med identitetskrisen ja. Om det inte är Crossfit Vad är det då? Nej, nej precis Och sen har du de traditionella gymmen Som har Sent om liksom börjat anpassa sig Rätt rejält där och liksom erbjuder generösa Funktionella ytor där du kan lyfta tungt och där du kan göra olika typer av workouts och jobba på olika stationer och springa, mm. springa fritt. Och då blir det så här, om du inte är en Crossfit-box och går ur och blir en functional box mm. och sen har du liknande erbjudande på Nordic Wellness eller på Sats, mm. då är du jäkligt illa ute helt plötsligt. För att på Nordic Wellness och Sats får du för halva pengen kanske den typen av träning. Du får inte communityn och du fick liksom inte det specifika kanske. Men Nej. för den gemene motionären och det är ju ärlighetens namn där pengarna är. Det är ju bulken utav liksom weekend warriors och de som kör två, tre gånger i veckan max. Yeah. Det är ju där pengarna finns. Och om du kan få det på Nordic Wellness eller på Sats eller vilka det nu är. Och du inte har USPen med Crossfit så som det var. Och så ligger du och flyter någonstans däremellan och liksom mm. har Sämre, alltså i, i, helt ärligt Mycket sämre faciliteter, ligger inte alltid Så jättetillgängligt I jämförelse med många andra Då har du en jäkla utmaning Och det är ju där många är, att de gör ju inte pengar För att du är ju inte Du inte längre bäst på någonting mm. Nej, det är... Så att vad som kommer hända med de här Crossfit och functional boxarna, det är Jag förutspår ju en död av ett antal mm. Att den här passionen och engagemanget som har drivit det och liksom Nyhetens behag Går ju över någonstans i en verklighet där du behöver göra pengar För att kunna Alltså om du äger boxen så Om du ska köra klasser, stå i receptionen, städa Diska och fan och hans muster och sköta ekonomi Alltså vad finns kvar av dig själv då om, om det inte finns en jätteuppsida med att du faktiskt tjänar pengar och kan Kanske ta in någon, anställa någon mm. som frigör tid så att du Alltså någonstans så kommer ju, alla gör ju inte det för pengarna men Efforten måste ändå vägas upp av att du får in eh, någonting annat Ja så är det ju Alltså en, en annan grej kring det här Det var ju nu i helgen så, så äh, gick ju den här uh, Dubai Fitness Challenge uh, av stapeln ja. Och det är ju inte under Crossfit flagg Nej. Men det är ju exakt samma sak Yes Och, man har då lyckats och samla CrossFit-eliten som kommer dit och det, alltså pris, Prispengarna är ju helt enorma. Det är ju liksom sammanlagt 600 000 dollar. Mm. Som Så de här är Nästan 5 miljoner, 6 ja, miljoner. Som, som de här atleterna delar på. Så att den som vinner, jag, alltså nu har inte jag siffrorna, det hade jag förra året, kommer jag kommer faktiskt inte ihåg. Men det, det är ju, det är ju checkar som, det är sån, Ja, det är mycket pengar som mm. de slåss om. Och det är ju det de Det är så de lockar. Att det är stora prispengar i, i den här så kallade sporten. Men i det här fallet så är det ju inte specifikt CrossFit, utan det är functional fitness liksom. Mm. Så att det är, ja, intressant, bra. bra Väldigt spaning. intressant. Vi får um vi borde ha någon boxägare med i podden Men vi hade ju i allt, Men vi snackade jo, kanske inte så mycket om, om Nej just det. det var inte så mycket men Ja, ja men vi Sorry Kalle, det. jag var inte <laughs> med på den intervjun All <laughs> right, och um, Innovation är vi inne på, sista Innovation då. Ja Jag, eh, samma sak där Det är så här, jag skulle, det skulle vara jäkligt skönt att komma så här, Ja men Eh, som när TRX kom liksom mm. eller någonting annat. Jag har inte hittat någonting sånt där. Eh, det är inget i alla fall som jag tänker på. Rent allmänt så tycker jag innovation, det jag tycker det är väldigt ballt, det är de här interaktiva golv och väggar där man kan liksom då eh, det är ju gamification. Mm. Och det har ju funnits. Det har ju funnits, det är bara det att det har blivit mer snack om det nu på senare, alltså senare delen av 2017. Eh, där du som tränare då kan programmera väggar, golv i olika stationer så att det händer någonting och, och det är ju det är ljus man jobbar med. Det är det som liksom LED slinger och så vidare. Eh, eller interaktiva skärmar och allting samlat på ett och samma ställe. Eh, det tycker jag är jäkligt spännande. Så egentligen skulle jag ha sagt eh, mycket mer än så, men det är gamification egentligen som jag tycker är den innovationen som i alla fall har fångat mig det här året och jag tycker att det finns faktiskt en självklar plats för det inom träningsbranschen framöver mm. Och jag kom faktiskt inte på någon sån innovation, det, det finns jättemycket innovationer Som sker och det finns mycket framförallt digitalt mm. teknologi men Utmaningen är att det har inte slagit igenom. Vi är fortfarande early days i, i träningsbranschen. Det är inte som liksom så här bank id appen liksom som mm. alla numera har. Det kommer komma sådana grejer men det har liksom inte... System och grejer lirar inte. Träningsbranschen är fortfarande så här stängda api pratar man om. I, ja, precis i tech-sammanhang att system är öppna så att man kan ansluta ett annat system till det så att ett system kanske är bokningssystem medan ett annat tillhandahåller själva betalningen. Mm. Nu försöker än så länge de systemen som finns på marknaden, de försöker liksom äga hela kakan. Mm. Så att då har visst varumärke sitt och så säljer man det på någon kund och så blir de inlåsta. Jag kan till exempel Polar mm. och deras Polar Club då som är för gruppträning Absolut, Puls, pulsbevakningssystem Puls. Ja. egentligen för grupper Men då är det systemet låst till Polars produkter för mm. pulsensorer, pulsklockor och liknande Och det är det jag menar att om det ska slå igenom på riktigt så tror jag att ett sånt system behöver vara öppet så att du som medlem på den här anläggningen kan ha komma med ett Garmin-pulsband och ändå koppla upp dig mm. mot det systemet. Jag tror inte på de här stängda. Okej, okay, köper ni oss så måste ni också ha vår hårdvara och våra lösningar ditten och datten. Men där är vi än idag så därför har det liksom inte slagit in på, på bred front. Helt riktigt. Men jag tror innovation sådär, det har ju funnits länge. puls bevakning och pulsystem. Jag, och jag kommer inte nämna något specifikt bolag så, utan jag tror mer att nu har pulssystem för liksom vanlig gruppträning, styrke konditionsträning mm. kommit. Som en, och kommer bli en mycket mer naturlig del av ja, varannan anläggning åtminstone. Ja, så är så att då skulle jag nog ta det som liksom Innovation och ingen credit till något bolag För det här har funnits i, Framförallt inom cykel och inom löpning Har ju liksom puls Men just i gruppträningsform mer traditionell gruppträning Så, så kommer vi se det på ett helt annat sätt mm. Så jag tar det Sex snabba, snabba. Alright, jag börjar med dig En mm. app som du använder mycket <laughs> Det finns skitmycket appar jag använder mycket Nej, eh, Instagram Instagram? Ja Yes, och jag och eh, ville inte ta Instagram Så att jag var <laughs> <jag förstod> kalkylatorn <laughs> Jag använder det mycket Jag använder det mycket ja, Räknar ja. mycket i skallen och ja, eh, kalkylatorn fattar. och eh, Sen är ju fotbolls... Eh, inte fotbollstok skulle jag säga, men jag följer fotboll Fast det skulle man ju kunna tro ja, men jag tittar inte så mycket i fotboll, men jag följer fotboll, fotbollspoddar och grejer ja. Och ha ett V-play som rullar 400 spänn i månaden som måste bort Men jag vill inte riktigt ta bort den Men Fantasy Premier League, deras app Vi har en, Aha. jag är med i några olika Man kan göra grupper och så tävlar okay. man Ja äh, fan, det här är nördigt ja. och då säger du att ja men jag är inget fotbollstok <laughs> Okej okay, jag fattar Inte så att jag kollar Men kalkylatorn och Fantasy Premier League appen Alright eh, Då går vi vidare, ett projekt som har blivit eh, lycka som du är stolt över? Det finns massor av projekt. Jag skulle säga... Um, projekt, jag säger mig själv som ett projekt, ett livsprojekt. Mm. Um, nej men jag är nöjd med... Du är nöjd med dig själv? Uh, nej men, men det jag har gjort, uh, jag har gjort massa dumma grejer. Men jag tror de som kanske känner mig från barndom och ungdomsår. Hade nog kanske inte trott att jag är där jag är idag mm. om man då. Det var mycket dumheter och mycket omogna saker som ledde till mycket dåligt Men det är uppstyrt och liksom en helt annan det är en viktig del av mitt liv men, och format den jag är idag Men jag har, har nått till ett ställe där jag, där jag vill vara Projektet Brian Vandenbrink mm. Och du då? Ja. Eh, jag, jag ville de dela med mig av någonting annat som kanske lite utanför och jag försökte verkligen vara så specifik som möjligt Men någonting som faktiskt jag alltid återkommer till Det var jäkligt ballt och jag är jäkligt stolt och det var roligt att vara del av Det var när vi lanserade iPhone i Sverige mm. det var på eh, PS Communication Ja precis, när jag jobbade på PS Communication Vi hade fyra simultana event som pågick samtidigt i tre olika städer Malmö, Göteborg, Stockholm och det var köer utanför butikerna Det var artister för business to business folk och så vidare eh, Det var allt. jag är stolt över det För jag var ju projektledare för det Och eh, det Ja men det, det gick smoothly eh, Häftigt att få vara med om Och an, enda anledningen att jag tog upp det, det är för att det lättade för människor att ta på en sån grej mm. eh, Och sen berätta lite genom min historia utanför träningsbranschen Yes Ja, så att kort och gott Bra Ja, eh, tvärtom då ett satsning som som misslyckas eller så? Det är, det är många projekt som har misslyckats, men det är ju som så att för att lyckas så Alltså har du aldrig misslyckats med något så har du aldrig riktigt försökt Nej. Så tänker jag också att Om du håller dig safe och gör grejer som du vet att du klarar av hela tiden mm. Då pushar du ju inte hela tiden Så att, ja, jag är riskbenägen Mm. Eh, inte dumt riskbenägen men jag är beredd att ta risker för, för att lyckas. Eh, så att, eh, vad ska jag säga, alltså det finns, om jag tar ett så här kul misslyckande så var det ju, när jag pluggade och, och sådär så anordnade vi rätt mycket fester. Mm. Pluggade på universitetet och då hyrde vi kåren bland annat i kårhuset i Göteborg, i, Göteborg, i Örebro där jag pluggade. Mm. Som inte gick bra. Så det var ingen folk som gick, nej men folk gick inte på kåren. Nej. Så att de, de gick ju ner på klubbarna i, i stan. Så att då hyrde vi ju kåren och gjorde olika temafester som gick jättebra. Mm. Och sen när vi flyttade, när jag flyttade till Stockholm så gjorde ju du, jag och Marie ja, enkvist, så, ja, vi ja, ju en fest på Indecent Basterds In Indecent Bastards kallade vi Så vi gjorde ju en halloweenfest ja. Som var sjukt lyckad ja, Du absolut. träffade ju Du träffade ju Maria Exakt, som du har barn med nu sambor. idag, vad är det? Hey. 3-4 år sedan? Ja, det är fem år sedan ja. 2012 Och sen blev du ju stadgad, så du var ju inte intresserad av att anordna fest längre Så att jag och Marie Tillsammans med ytterligare en kille bestämde oss Jag ja. tror det var året efter, liksom ett halvår efter att vi skulle göra en, en påskfest Och vi ja. hy hyrde en båt på Söder Mälarstrand och liksom Skulle göra en house, -grej, house party eh, Satsade stort och första eventet gick ju bra och det gick plus Så att i mitt mindset så var ju redan Det var ju en kassasuccé liksom, mm. det självklart skulle det bli fullt här mm. Men det gick ju åt skogen <laughs> Det slutar ju med att vi fick betala pengar ja. Jag tror jag betalade 13 000 var För att täcka kostnaderna ja, Så att från att liksom haft mindsetet att Ja här kommer det komma in 30 papp ja. Till att betala Det är ju en rätt lång Så jäkla snopet och gjort ja. en grej året innan Och sen så har man det med sig liksom lite grann i bagaget Och sen så blir det så här Det är klart Så att, ja det misslyckades Men ja. Jag säger som Ove, det finns egentligen inga misslyckanden. Man lär sig av varje grej och så jobbar man vidare. Och det är en fin övergång till det jag tänkte berätta om då. Mm. För att det jag tycker inte är ett misslyckande, men om man tittar på rent ekonomiskt, så mm. är det ju ett bolag som du och jag startade tillsammans, som heter Activate Me. Ja. Jag ser inte det som ett misslyckande för du driver ju Activate Me Vidare och det lever kvar och mår gott. Mm. Men det blev väl kanske inte det riktigt som vi, någon av oss hade tänkt det sig och det var ju ekonomiskt inte så, så lönsamt heller. Nej. Men vi fick ju så sjukt mycket stort nätverk och vi, fick, vi gjorde ju sjukt mycket roliga grejer och vi har lärt oss enormt mycket och vi sitter ju här tillsammans och har ett projekt till som mår bra och vi tycker det är skitkul. Så att det, det ena går ju det andra och jag tycker att det är Ja vi hade nog inte suttit mer här med det här och de annat. grejerna som vi har planerat framåt ja. om vi inte hade gjort den resan och lärt oss utav de mm. grejerna. Och när, i ärlighetens namn när vi gick in i det här, så att det så var vi ju också väldigt Ja, och jag vi... fortsatte att m, Ska vi liksom dra igång någonting tillsammans igen och sådär alltså, så att man inte Så att vi lärde ju oss Vi är ju båda drivs ju av Engagemang och idéer och liksom går igång på ja. roliga idéer Men jag märkte ju att vi båda var så här Ja det är en jätterolig och bra idé Men mm. Är det det vi ska göra och finns det en business i det Så att det kändes som att vi båda lärde oss ordentligt från den förra resan. Nej men och det var därför jag ville ta upp det för att mm. det är misslyckat. Jag var fasiken det är klart att jag misslyckats med både aktiesatsningar och massa mm. sådana här grejer. Men det är ju inget projekt på det sättet och det här är ju faktiskt någonting som är misslyckat fast på ett bra sätt om man nu ska säga så. Så att Nej, vi, men, lär, vi lär oss extremt mycket. Det är ex bra, mycket. jag tror alltså, lite såhär i den svenska mentaliteten med jante, att man inte ska vara kaxig och man ska inte mm. tro att man är någonting, så ligger det ju mycket i det här att, att gotta sig andras misslyckande, den och den företagsledaren, ja men de satsade på det här, ja, de försökte liksom göra det här, det skogen, det visste man ju. Men samtidigt, fan om inte någon försöker så, så kommer vi ju aldrig pusha och då kommer det ju bara bli samma grejer. Så att det behövs ju, det ska inte sätta oss alls i samma Faktiskt nej, nej. Några superentreprenörer, men entreprenörskap handlar ju om att, att våga faktiskt. Så är det. Då man måste någonstans chansa, eller man kommer till en punkt Antingen kör man eller så kör man inte mm. Gött, nu, alltså det här är, jag tycker nästa fråga har varit jävligt svår Men mäktigaste personen i ditt nätverk eller telefonbok Och mäktigast menas då, där får man ju, det är fri tolkning lite grann så mm. Ja den är ju jättesvår Det är ju lätt att ta till någon sån här kändis eller person så Eller företagsledare ja, eller någonting annat. Bara för att de har stora namn och det skulle jag kunna dra men Jag drar det så här, jag har en kompis, Svante Randlert ja. Som... Ja, om ni inte har lyssnat på någon föreläsning eller så med honom Han har ju skrivit en bok nu, Drömarbetsgivaren, så han håller ju på med Employer Branding mm. Men det finns, det finns vissa personer som man bara, de har alltid ett jäkligt bra svar. Och ett mm. bra resonemang. Och han är en sån person, om jag ringer och liksom bollar någon idé eller liksom bara, men kan du kolla på det här, vad tänker du? Så har han alltid någonting konkret och vettigt att komma med kring det. Mm. Så att um, han är mäktig i liksom den aspekten av att det alltid går att, att bolla och få någonting riktigt bra tillbaka. Så att eh, Svante, den får du. Cool. Eh, jag är inne faktiskt på samma bana. Jag har faktiskt eh, tagit Louise Linneo som är min brorsa. Mm. Eller, ja, vi har växt, vuxit upp tillsammans liksom. Det är min absolut närmaste, närmaste vän. Han är ju mer familjen vän. Eh, och han är ju ordförande för Män för jämställdhet, bland annat. Eh, och jobbar med ungdomar eh, ute i Alby, Botkyrka. Och eh, han är ju, han har ju ett sjukt nätverk av politiker, företagsledare och, och alla möjliga. Han har ju varit, han har figurerat jättemycket i media nu med, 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 i kölvattnet av metoo. Ja. Eh, och jobbar för, eh, men han står fast vid sin sak, han är jävligt kunnig inom det han gör, han är otroligt diplomatisk. Eh, i, I många avseenden så är han precis tvärt emot om vad jag är eh, mm. eh, Men, men eh, jag har lärt mig extremt mycket av honom och han, eh, han har tyngd i det han säger för han är en jävligt kunnig och erkänt kunnig inom sin, sitt område och det, det ser jag upp till och, och därför tar jag Louise Linneå Yes Yes Bra då En, uh, usch, Det här är också svårt Förebild Som du har eller haft Alltså förebilder, man har ju Alltså om man har bra föräldrar så, så blir ju de oundvikligen mm. Förebilder vare sig man vill eller inte, när man är yngre så kanske man, ja ah, men ens föräldrar hit och dit liksom. men, ja. um, och jag kommer inte säga, men själv, jag växte ju upp liksom med, med ensamstående mamma och liksom vi, vi var invandrare Vi är invandrare um, Nej men vi hade ju inte, vi hade inte så jag, vi hade inte det fett, vi hade det Nej. ganska snålt liksom. Vi var jag och mina två småsyster mm. eh, Så tre ungar och en ensamstående mamma som, som jobbade liksom, i äldrevården och mm. få ihop det. Jag kan tänka på det nu liksom. Jag har liksom, utbildat mig och jobbat mig uppåt. Och, och tjänar bra med pengar, liksom, har möjligheten att göra vad jag vill egentligen. Jag kan ju självklart inte åka på någon jävla Ibiza semester i ett halvår och bo på lyxhotell. Men för mig är det lite så här ekonomiskt oberoende det är att man, man kan göra de grejerna som man, som man vill. Om jag vill åka på semester så gör jag det. Om jag vill köpa en ny jacka för X-pengar så gör jag det. Och det är, för mig den friheten är så här Den det känns skönt Du tar inte den i förgiven Jag tar för inte den i för förgiven får ni start. Och jag ser också pengar så här Man kan alltid tjäna pengar igen mm. Så att eh, jag Nej men jag Så att där eh, Min mamma definitivt eh, Man får förståelsen Man får egna barn Och sådär för liksom bara shit, Hur funkar det där mm. Samtidigt bor vi i ett fantastiskt land Och Många Håller på Och tar billiga poänger av att Folk är bidragstagare och liksom snyltar på staten. Mm. Men jag tror de bidragen som jag inte har en aning om vad som säger barnbidrag och, och sånt där. Men det finns säkert andra, annat stöd som vi, som vi hade. Mm. Den investeringen som svenska staten gjorde i vår familj mm. har de fått tillbaka gånger hundra i form av skatt som jag betalat in och det drivit företag och inspirera andra till att göra saker. Så mm. att det här skitsnacket med att folk, folk vill inte sitta hemma och ta bidrag. Och liksom inte göra någonting, folk vill vara viktiga, vara behövda Sen finns det idioter som sitter hemma och liksom nyttjar systemen Men det tror jag inte har någonting med Men idioter kommer det finnas alltid överallt Nationell tillhörighet, det har med liksom Jag vet inte, uppväxt och liksom vad man har för inställning mm. eh, Så jag säger min mamma och ska välja något så här popnamn som jag själv inspireras mycket av Om någon vill eh, Under det så är det definitivt Petter Stordalen mm. eh, Unik, jag tror alla de här megaentreprenörerna, jag lägger in Stordalen tillsammans med Elon Musk och de här, jag tror de är extremt jobbiga personer, det är inte så här man skulle hänga med dem och liksom trivas. Svinbra utan att bärsa dig i Stordalen så Men, men jag tror att de, de har liksom Med konstant igång och liksom jäkligt De är jobbiga personer för de pushar på Jag tror mm. för att vara en sån person så Det är inte liksom sitt hemma och vara mysigt och trevligt hela tiden Nej. Men de har så, han har sån en enorm energi, karisma, träffat honom vid några tillfällen Några sammanhang liksom, ser människor, hälsar, men han tar mycket plats och sådär Gillar man entreprenörskap så läs hans bok mm. eh, Fantastiskt inspirerande Men också väldigt mycket så, konkreta tips som man kan ta med sig i vardagen mm. Så Petter Stordalen Cool Jag måste visa dig Kolla vad jag skriver jag ser inte, jag ser så dåligt härifrån hur han visar på datorskärmen Ja precis, utifrån. jag visar Brian på datorskärmen för jag har ju förberett mig konstigt nog eh, till det här eh, Men eh, en person som jag, som har varit min förebild, kommer alltid vara min förebild, det är också min mamma ja. Och jag behöver faktiskt inte förklara någonting för du har precis satt, du, du har precis nailat mm. det, min känsla För jag tror att vi har ungefär, ja, men liknande bakgrund eh, Just i det här med att komma till Sverige, ny, eh, ensamstående mamma eh, liknande. Eh, så. så att, mm. eh, och sen har jag upptäckt på senare år att min mamma har jäkla entreprenörsanda i sig och det hade jag ingen aning om. Eh, men allt hon har gått igenom och gjort för oss och eh, det hon har liksom lärt mig rent värderingsmässigt som jag faktiskt för över på mina barn nu. Eh, fantastiskt. Sen är det precis som du, jag inspireras av en massa människor. Eh, och alltså, ja, det, faktiskt en av de människorna som jag inspireras jävligt mycket om genom åren, det är Oprah Winfrey <laughs> Ja, det är, ass, okay. Och det, ja precis, och det är på grund av att Jag vet inte, vi har ju, både du och jag varit verksamma inom mediebranschen, reklam och sådär och, och hon är ju mediemogul ja. Och hon får väldigt lite cred för det, tycker jag, i alla fall här i Sverige mm. I USA så är hon mycket större då Men jäklar vad hon lyckas bygga grejer och alltid någonstans, säga om man vill om henne och det finns säkert massor dumt och, och liksom läsa om henne och sådär. Så, där. så men, men alltid någonstans att man känner att hon genuint faktiskt bryr sig om andra människor. Och, ja, absolut. Och, och nu är hon ju inte i rampljuset på samma sätt som liksom med liksom, Oprah Winfrey show, men om man tittar på dem Ja, man tittade ju på det, alltså det var, fanns ju inte så många tv-kanaler back in the days och, och man hamnade i olika Och mamma tittade på det <laughs> Ja men absolut <laughs> ja. Men jäkla vilka intervjuer ja. Alltså hon var ju grym på att intervjua och absolut. liksom få en stämning, känslofyllt Det var ja. inte sällan liksom tårar och det var inte hittade på tårar utan Nej. det var såhär verkligen få fram känslorna på bästa sätt. Hon lyckas ju förnya sig själv också. Eh, hon lyckas ju och, och liksom gå från tv till olika, olika kanaler och, och liksom starta magasin och allt möjligt. Så att är häftigt. Hon är en, upp, legend. Uh, hon är en mm. legend. Och sen finns det en massa andra men ja. skit i det. Nu går vi vidare till nästa. Eh, vi, vi, vi struntar i sista frågan med trender på grund av att vi, vi har ju pratat trender. så mycket trender och sådär. Så att eh, bra. Men då slänger vi in, vi fick faktiskt tips från Erik Börjesson om att kasta in en ny fråga i vår, äm, våra intervjuer Det är bok som ja. folk läser som vi intervjuar Han äh, sa att förmodligen de som ni intervjuar läser nog en, en hel del, del är intressant mm. Så att vi tar den på oss själva Ja, mm. oh, Brian Ja, du, du nämnde ju Peter Stordalens bok Ja den har jag ju läst, den, men den ska jag läsa igen under våren, mm. uh, jag har lite... Läser våren. du mycket eller? Nej... Nah. Det är mest när jag är semester, så att nu när det blir jul och ledigt ska jag plöja en bok som jag har börjat, som jag kommer säga alldeles strax. Men annars så, det blir ljudformat. Jag lyssnar ju på poddar och jag lyssnar på ljudböcker. Och vi tipsade ju om en bok som heter Sweat Equity av Jason Kelly. Just. Um, så det är den, den har jag börjat, jag har läst två kapitel. Och det är Sweat Equity, alltså sweat capital. Så det handlar om investeringar i fitnessbranschen och framförallt USA. Så att då går, han är ju ekonomijournalist i grunden på Bloomberg Media. Mm. Och eh, intresserad av träningsbranschen så han beskriver utvecklingen av fitnessindustrin och eh, allt ifrån koncept, Barry's bootcamps till Equinox till Ironman, olika varumärken hur de har hur de har kommit till och hur de har växt till de megavarumärkena Så att det är extremt intressant eh, Och man får väldigt mycket fakta och liksom bakgrund till eh, trender och så vidare mm. Så att Sweat Equity av Jason Kelly Finns på Amazon Just det, eh, det Ja alltså jag läser ju sjukt lite böcker Jag lyssnar mycket på poddar Just nu så är ju liksom en eh, Jag knarkar ju den här Fitness plus technology podcast. Mm. Uh, men uh, den sista boken jag läste för inte så länge sedan, den heter The subtle art of not giving a fuck. Med uh, Mark Manson. Och egentligen vad det handlar om, precis som, som, som titeln <laughs> säger, liksom att uh, han reflekterar utifrån sig själv, liksom. Uh, hur det är att, liksom, ja, när man inte bryr sig så mycket om vad andra tycker? Ja, vad andra tycker och vad allt annat egent... alltså vad är det egentligen som spelar roll i själva verket? Hur mycket är det utav det som vi upplever som människor som är egentligen superviktigt? Och hur mycket tid vi lägger ner på att eh, och energi på saker som egentligen är oviktiga när det väl kommer till krita liksom? Eh, nej, men bra insikter mm. och sen dessutom det jag gillar med den boken, det var ju att eh, den är väldigt humoristiskt skriven. Nu, nu, eh, som sagt, jag läser inte så mycket så det blev en ljudbok för mig. Eh, och på, på då originalspråket engelska Så att eh, kul bok, jag rekommenderar den starkt. Den är lite grann i samma eh, Samma genre som de här uh, Vi är omgivna av idioter och psykopater, mm. de här lite grann eh, samma genrer Så att gillar man den typen av böcker och får lite insikt och känner man inte är eh, helt ensam så <laughs> kan det vara en bra bok mm. Så att jag rekommenderar den starkt Ja men cool, jag bara slog mig nu när du sa det att du läser inte så mycket och du, du tog in som som ljudbok att just det här när vi pratar digitalisering och hur mm. det påverkar branscher, det är bara Ja, bokbranschen ja, när man, Att skriva en bok som är tänkt att konsumeras med ögat ja. kontra att skriva en bok som är tänkt att konsumeras med örat ja. Det är i mångt och mycket kanske samma men det finns nog en hel del som man kan skruva på och som kommer förändra att man kanske skriver för ljudformatet mm. primärt. Ja, Eller skriver två versioner, en som är tänkt för ögat och en som är tänkt för örat. Ja alltså, och sen, precis och det beror på helt och hållet på vad man är som person. Jag personligen är så här, jag tycker det är bara tanken att jag ska göra tid för att sätta mig ner i lugn och ro och läsa några, bl några blad liksom, det, det, det funkar inte utan jag har ju ständigt lura på mig, det är bara att mm. trycka fram det. Kommer jag ihåg första ljudboken? Eller nej, inte första ljudboken, men bland de första som jag verkligen plöjde igenom rakt av, det var ju Zlatan-boken. Men då var det liksom 12 DVDs eller sådär, ja. CD-skivor. CD ja, och nu är det såhär, oj, jag har en app och jag kan prenumerera och få in vilken bok jag vill, rakt i örat liksom. Kanon! Super, ja men bra, det blir en härlig nyårsavslutning. Eh, Vad Glöm inte bort nu då att vi kikar in på sweatybusiness.se. Vi lägger upp eh, alla möjliga nyheter, tips, spaningar där Så där kan ni mm. hålla er uppdaterade mellan avsnitten Hör jättegärna av er till oss om ni har tips på olika saker Absolut Podden tar ett uppehåll på en vecka här så att, Vi är tillbaka eh, i januari ja, 2018 vi, Ja, mitten på januari är vi tillbaka med Flerspråkande vi har eh, jäkligt intressanta gäster i vanlig ordning mm. eh, Framför oss och eh, Alltså, tack som fan! Tack ja. för 2017, tack för att ni lyssnar, för att det är ni som <laughs> gör det eh, Tack för att, eh, fasiken, tack för att ni finns och tack för att vi får så bra feedback Yes Och så ytterligare då Håll utkik, det är events på gång också bah. Så att häng med podd sociala medier, vi siktar på att göra ja, två, tre events under året. Uff. Med lite olika teman, så stay tuned! Ha det bra, gå jul det. och gott nytt år! Nej, gott nytt år! <laughs> Glöm inte bort att följa oss i våra sociala kanaler Facebook, Instagram och Youtube. Du kan också lägga ett mail till oss på gmail.com Vi skulle jättegärna vilja att du ratear oss i din poddspelare så vi kan nå ut till ännu mera människor.